den 16 april, klockan är 8:41 och idag ska vi åka till Göteborg. Vad tycker du om att det är snö? Jag tycker nej tack. Okej, det här är ju typiskt vi, okej? Nu har vi tre par skor och vi ska sjunga en gång. Så länge det här va? Och sen så har vi med oss 7 olika ombyten för att vi kan bestämma oss. Yes. Sminkar sig på vägen. Jag vill gärna sitta kvar i taxin. Men jag hoppas att det är finare väder i Götet. Det är fan Götlaborg. Tack så mycket. Ha det så bra, hejdå. Skutt. Fortsätter. Inne på Arlanda. Jag tror jag ska lämna in dig på leklandet. Snälla. Vill du? Du äter frukost då. Ja. Nu ska jag göra ett försök. Vi går och checka in. Vi lyckades. Vi har inga så här hårda case så att vi får inte checka in dem. Så vi hoppas att vi får ta med på planet. Annars blir det lite jobbigt. Så sitter den där. Smart. Okej, vad får man göra? 1 år äldre. Frulle, rulle, frulle, frulle, frulle. Kaffe, kaffe. In my heart. Idag kände vi för en yoghurt. Vad är det ens i den här? Jag tror att det är blåbär. Blåbär. Du ser med. Ja, för att ta en paraply. Då regnar det inte. Jag glömde den. Du glömde tjocktröja. Så då kommer det vara. Har vi berättat vad vi ska göra idag? Vi ska spela på bingolotto. Bingolotto? Bingolotto. Ja, vi ska till Göteborg. Nej, det där var inte det som vi ska. Norsk. Vi ska till Göteborg. Det är norska flygplan. Göteborg. Det gör bra. Det är det enda jag kan. Det gör bra. Det låter ju... Nej. Nu har vi stött på Peter. Välkommen. Tack. Hur känns det? Det känns bra. Känns spränt. Nej, jag ville komma på en kul. Nej, det var inte så roligt. Jag tänker att vi skulle vara löta när jag säger såhär. Koho! Och gör du såhär. Ska jag göra? Okej, vi övar. Vi övar. Koho! Bra, då vet vi att om vi tar bort varandra då ska du bara leta. Nej, men du kan välja. Oj. Var väldigt dumt. Nu, välj. Den här... Turu, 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 turu. Frilis. Okej, då övar vi. Okej. Koko! Så här kan man också ha den. Då, så att det inte så att vi lurar liksom personalen att det är. Oj, hoppsan. Det lät bättre när du sa det. Göteborg. Göteborg. Vi har verkligen inte bredvid varandra. Har vi inte? Skämtar du? Nej men gud, tänk om jag var inte så ensam. Och nu är vi framme i Grekland. Vi hade inga hörlurar på flyget och vi fick utsprida platser. Inget sällskap alls, inte musik och ingen Bella och ingen Peter. Välkommen till Göteborg. Självklart val om det finns en stor toa. Tar man en stor toa. Man kan ju tro att vi ska resa till Afrika 3 veckor. Ska vi direkt till studion eller ska vi till hotellet först? Ja, direkt till studion. Is it too late now to say sorry? Cause all that I let you down is not too late to say sorry. Nu har vi arrivat. Nu ska vi visa lite våra loger. Inte så stökiga än. Nej, vi lär ju ändå umgås tillsammans, men vi har fått 2 olika, så det var väldigt snällt. Man kan typ spegla sig i mitt ansikte. Nu gör en soldans så att det blir sol. Here comes the sun. Something on my mind. And it's all for you. Oh! If you look through a microscope at this messed up world, you would see every scratch, every flaw, every ounce of dirt. You're so-called friends, you're leaning on, but all we do is take. Same time, but deep inside, I wish you could escape. Everything you ever wanted got you tied up in chains. Be careful how you play the game. Bella fixar bikini. Papa said, son, it's the land of the free. He broke his back trying to make ends meet. Yeah, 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 yeah.
Jag tror att det här är min fjärde kopp kaffe idag. Hur många har du druckit? Okej, du har tappat räkningen till och med. Ja. Aj, aj. Oj. Du fixar. Va? Fixa vad vi ska göra, äta igen. Efter maten blir det toalettbesök som vanligt. Nu ska vi bara typ vänta. Nu är det för lektid. Nu är det lektid. Hur länge får vi leka? Vi leker en halvtimme bara. En och en halvtimme. Nu ska jag dricka lite mer kaffe och vi ska chilla lite. Mm. Och repet gick bra, måste jag säga. Tycker jag. Det gick alltid svårt att veta hur det låter det i TV. Det har varit här cirka 2 timmar och så här rent och fint är det i min lås. Tugg ut. Hoppas inte någon sätter halsen och dör. Nu så här innan. Någon. Hoppsan. Oj, jag blod. Nej. Hoppas det. Oh, Amerikan. Drar du dig i rumpan? Ja, det gör jag. Jag drar mig i rumpan. Jag har en klinik och åker upp hela tiden. Mina damer och herrar, ungdomar. Här är Bella och Filip. Jättebra. Jag vet, min mun börjar skaka också. Okej, så om vi vinner, då delar vi. Pinky. Pinky, plinky. Jag vill vinna antingen 1 miljon. Ja. Eller leksakerna för hur mycket var det? Ja. För 1000 kronor på leka med. Oj, nu är det upp och ner. Nu tänkte vi faktiskt röra oss mot hotellet. Nu ska vi rulla till hotellet och äta godis. Ja, kolla på 13 reasons why. Varför luktar det fisk? Imponerande. Känns det, Peter? Jo, det känns bra. Jag hade hängt en hel del. Ja, men tack själv. Du, det var väldigt roligt att ni kom. Min blommor. Så cute. Nu ska vi till hotellet. Yay. Jättetrevligt att det börjar snöa mitt i allt här. Tack, Peter. Gud, vad fint det var här. Om du är rädd, då är det bara att springa in till oss här. Ja, super. Men kör vi. Alltid. Men gud vad fint. Isn't it lovely? Isn't it wonderful? Det är väldigt fint. Flip and catch! Ja! Catch! Vilken jävla kompiskast. Den kostar 85 kronor. Gud vad konstigt man såg ut i den här spegeln. Och där. Mums. 13 reasons why. Mums. Så här uppåt. Oh my god, wow. Men cute. Det här är så nice. Nu är klockan party people 3:15. Men nu tänker vi gå och leka oss. Vilken vinkel då? Ja. Oj, hjälp, jag ser flintas ut. Ja. Ja. Puss och god natt. Puss och god. God morgon. Det var så roligt i spegeln. Och vilken blandning. Sallad och Lippa har hittat sin sallad och is. Det var en trevlig blandning. Åh, det ser äckligt ut i kameran. Jo, det här ser som blod. Mums, kaffe. Lips. Lipsen är här. Okej. Okay. Peter. Du har redan sett upp allt. Det här har gått, men här smakade mynta för de låg ju typ såhär myntaplantor. Hej, vi har lite bråttom. As usual. Som vanligt. 38, vi ska ha checkat ut och vara klara där ute 45. Ja, alltså då kommer taxin och hämtar oss, annars missar vi vårt flyg.
problem. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med våra blommor. Det är så här. Tänk om man har läggs på planet. Vilka vi träffade. Världens härligaste. Så himla grymma. Ha det så jättebra hörni. Ja. Ja. Oj, jag får inte smera Peters huvud för han är för lång. Peter, hit åker vi i sommar igen. Och då hälsar vi på dig också, Jalle. Då ska vi hälsa på dig också, Jalle. Ja, gör det. Ja. Det är bara att ringa. Det är väldigt fint. Gör bra. Gör bra. Tack så himla mycket, Jalle. Ja, tack så mycket. Åh, oh, vad gott. Ah. Oh, ha det så himla bra. Nu har vi tagit farväl av Jalle. Och av Bingolotto. Och Emilio. Och hotellfrukosten. And everyone else. Och Göteborg snart. Men inte Peter, han följer med. Här är vår bil som vi vann igår. Då har vi väntat på oss. Skinnande ren. Och så gör man så här. Vi har en sån här i vår lägenhet kanske. Ja. Ja, man var lång men är väldigt rörlig. Ja, ja, vad ska man göra när planet är försenat? Åh, oh, herregud, det fortsätter. Oj, det var dålig kast. Nej! Jack! Jack! Don't leave me! Okej, klockan är 11. Jag har precis fått veta att flyget är... Hur sent är det? Ännu senare. Det kommer 12.15. Jag gillar att du försökte räkna ut. Men det tog en lång tid för dig. Okej, nu när vi måste vara här i ett tag till så tar Filippa fram stärset i ett arkhuset. Ja. Vad är det där? Tabletter. Veshet. Nässpray. Okej. Hårskärm. Ja, det är någonting. Oh, en bil. Ett hårband. Filippa? Ooh, heaven is a place on earth. Allt man behöver för en flygresa. Is och Bella. Aww. Och Peter såklart. Ja, vi fick på att det var för litet plan. Varför stöter vi på hinder hela tiden? Ja, det var för litet plan så vi får lägga de här i lastutrymmet. Och så sa hon att förhoppningsvis håller de. Min väska är överfull. Flyga är inte min grej. Jaså? Där står du. Skönt när de blir så stora så de kan stå själva. Nu tänkte vi faktiskt avsluta vloggen. Ja. Vi är tillbaka i Stockholm och det är sol. Faktiskt. Tack för det här gången. Vi ses i nästa video. Hej då. Vi ses. Bra jobbat. Goodbye. Instagram.